Nej! Åh, jag har redan tryckt! Kör! Ja, men dö, oh, my God. ja men, det var inte meningen! Hej hej! Välkomna till Figwip! Det är jag som är Figgen, det är Wippit som är Wippit! Och han har redan tryckt och nu är vi ute i världen och härjar runt på två, minut, Varför två minuter. Varför har jag en vit jättestor bar under? för du... Har du också det? <laughs> Prosit Figgen, tack! Har du också en jättestor vit bar under? Nej. Oh, Mannen, det har hänt nåt fel här. Ja. ja. Det har hängt nåt fel. <laughs> Det är För jättestor vit bar här under. Du ja. har kommit till White Room. Vart är vi ens? var kör vi? Jag vet inte. Det är fan grus och stoft. Vilket jävla land det, det är i. Det är öken. Ja. <laughs> det är inga skyltar eller någonting. Robin Robban Broberg vette! Va? Ja, det här är ju. Vad va va, va betyder det där Det vet inte du. Bush. Ja. För betyder den där ikonen i alla fall. Alltså va, va, vart har du satt oss igen? Jag har inte satt oss men jag kan ju anta att det är typ i alla fall typ, där säger vi. En minut kvar. Vadå där? Ja, det. Huskvarna. ja där. Huskvarna? <laughs> ja, jag hittar en skylt som det står Huskvarna på, okej? Okay? Nej, det gjorde du inte. Jo, det var det visst det. Det kan shog. du inte ha gjort. Jo, ah, okay. det var reklam för motorsågar. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja då så. Köpte den. Okej. Okay. Vad är det oh. här? Vad är, vart, är, vart är vi här? Det är oh, Gud, hur ska jag kunna veta det här? Där sätter vi Där, där sätter den. Läcker. Så. Smack. Det här kanske Så. Du, jag du borde ju du veta detta dock. Varför då? Du har varit här, har du inte det? Nej. Oh, tror du då. Ja, det tror jag nog. Ja, har aldrig Polen. Jag mellanlandade var en gång. Aj jävlar! Uh, undrar om det är mer... Jag var långt uh, ifrån. Kanske. Nej det var det! Det var där! Jag det var, skulle trycka där! Ja, jag, jag gick ja. in och skulle trycka där sen och så blev det sket ja, jag i jag, det ni Jag började vet. tänka faktiskt på om det var balken. Fan vad du i huvudet ja. jag är! Men. men. Jag, tycker, jag, får mer än dig. jag fattar ja. inte varför jag har en stor vit jävla kant nere här. No. Jag tror jag vet vilket land det är. Sjukt irriterande. Ja. Hur långt var du ifrån by the way? Uh, du var närmare än mig. mig. Mm. Ja, du var 300 poäng eller sånt där närmare. Ja, ändå. Slow. fan betyder det där? Rauf? Ja? Det vet jag. Araf! Kan det vara, uh, typ, Slow, här borta då kanske? Ja, men jag tror jag vet vart vi är, så är Oj herregud, jag med! Ja. No. Uh, fast jag vet inte var... Fan jag, Sluta jag, nu! Fan var duktig jag är ändå! Varför det? Krisvippigt. Uh, Varför? För att jag bara såg språket, och bara, ja men här borta är det. Och så tryckte jag på det. Ja. Vad betyder det här borta? Då är Härish liksom. Vadå? Vad? Vadå här? Det är ju säkert utanför för Ja, Nu har vi i alla fall en hint där så. Jag bara det här nu får vi se. Ja. Jag vet inte varför jag gissade just här, men... Jag drar det sen. Okej. Du, du är klar alltså? Ja. ja jag jag, jag har jättefel. 17 kilometer ifrån var jag. Ja, jag var svin långt ifrån. <laughs> men vad, vad är det, varför tryckte du där nere? Eh, det var welsh, alltså walesiska. Aha. Jag, jag, jag fattar ingenting, du vet. Sen så såg jag att det stod Swansea, och då gissade jag utanför Swansea. Det var Den svaren, brilja, briljanta gissningen. Exakt. Jag tryckte i alla fall. Då kör vi. Vi är för fan ute i... Var är vi? Vi åker på en åtgärd! Vart tog vägen vägen? för för för. Det här känns weird. Ja, det här kan ju vara precis vart som helst. Ja, Vart som helst i världen kan det faktiskt vara. Uh, lite det, lite det, är det. Ja, det är det. Det är det vi spelar. Ja. Var i världen är vi? 10 ja. poäng. Jag tänker mig att det här skulle ju kunna vara lika mycket Australien som det är liksom, du vet, eh, franska solkusten som Spanien som egentligen precis vart som helst som är lite norr eller söder om ekvatorn. Här hittar vi dock lite sånt här. Ja, oh. och vad betyder det? Fick, ja, det var där, kanske. fick du reda på vart vi var bara för att hitta kaktusar? Nej, nej, men just den här speciella kaktusen växer ju då ett väldigt begränsat geografiskt <laughs> <till> område. <laughs> det gör den va? Jag vet inte. Nej. Jag gissar där. Ja, du? Har du tryckt ut gissningen också eller? Nej, den men jag... Den första? Nej. Ja. Ja. Det känns inte som att vi är där. Men... Det eh, väldigt rural så att säga. Ja ah, det är väldigt så. Och nu kan jag bara gå tillbaks igen. Kul. Ja, det var det fick jag också. Det var roligt om de hade haft en vägskylt eller två. Ja ah, här har en barnvagn på ett staket. What <laughs> the fuck? Ja ah, du är nog där jag var alldeles nyss faktiskt. Och jag runt. Ja ah, och nu måste jag gå tillbaks igen. Fuck it, jag trycker bara på gissa. Ja. Yeah. Och så blir jag den här. Oj! Vi tänkte lika då. Alltså jag kan inte se för att det är 3 sekunder kvar på den här grejen. Oj, oj, oj. Både du och Både jag gissar på Vexiko i Mexico alla fall. Och så vart var det någonstans? Åh oh, herregud eller? Den var sjuk ändå. Ja. Jag fick jag i alla fall 5 poäng. Jag tar ingenting 50. i den här jävla faktiskt. <laughs> Sardiner? Ja, sardinien. Jag hoppade till nästa nu. Oj, det här känns ju mer så här liksom. Ja. Uh... Ja, jag tror jag hittar staden i alla fall. <laughs> jag vet vart vi är, jag vet vart vi är. Vart är vi då? Skit i det du, jag tänker inte se det nu förstår du väl. Hur fan hittar du staden så snabbt? Ja Man har väl ögon och så va? Jaha, okej. Okay. <laughs> <laughs> ja då var det det dock. vore uh, Det bara att hitta den där jävla staden igen då. Ja. Ska se. Jag vet inte vart den ligger. 75, 45. Alltså där ska vi se. Jag har att den är här någonstans. Där. Så Okej, går vi till startplatsen där. då. Return to start. Jag vet inte vart den här staden är. Där. Okay. <sighs> Chocolate ja. heaven. Ja. Frågan är ju vart vi är någonstans på den här staden. Vänta det stod någonting där. Aha! What? <laughs> är det här? Vad roligt. Ja. Har du gissat den eller? Ja. Ja ah, okej. Okay. Nej alltså, jag har inte tryckt på Guess. Okej. Okay. Men. Uh... Nästan var om... Där kanske? Är där, så är det där. Hur ska man veta där, då? Är det då? Åh no! oh, jävlar! Ja, jag var inte så långt från Okej, okay. ska se. 6 meter. Ja, jag var 6, 600 meter. <laughs> jag hittade stod pr-39. så då var Nej! Så... Jävlar! <laughs> <laughs> oh my god! Du Fantasen kommer vinna points. den här rundan också! Ja du har tappat det vet du. Jag har tappat det Figgen. Ja, kör vi nästa då? Ja, jag har redan tryckt. Ja. Jag ser ljuset i tunnan Ja, grattis. Tack. Oj, det här är också så här. Det här kan vara precis vart som helst. Ja, faktiskt. Men... du äh, Hörru! Skyltjävel, stå still! Vänta! Det gäller icke anläggstrafik! Ja... Okej, okay, där har vi landet i alla fall. <laughs> jag Tränger tunneln, vippigt! Vart ligger detta någonstans? Det här borde jag kunna. <laughs> borde jag det dock? <laughs> Gränskommun. Ja, oh, men... Direkt i Nu ska vi se. Här det grej. Hallå! Då. I mig rondell. Varje varje kväll. Men men den. har ja, du. Jag vet inte vart det är. Vart, vart ligger det? Det måste nästan vara här då. Ska vi se. Därish, kanske? Ska vi se. alternativ? Den har vi där. Jo, men jag tänker ju rätt så va. Och så har vi då. Siffran fyran, vart ligger den då? Ja du. Där borta ligger Lasses i alla fall, Ditch. Stod där Ja, skulle vi ha en större. Större stad. Ja, den skulle jag uh. vilja ha. Vad säger du, som Oslo? Ja. Ja. Sen skulle man vilja ha liksom en men du. Jag tänker rätt här. För om du går dit, då borde det vara liksom något sånt här. Dit. Där nere var det ja. Fan också! Där nere var det! Ja! Oh! Jag var 112 122 ifrån. Jag var 113. Jag såg Brevik och jag bara. Eller Brevik. Jag bara väntade. Ja. Vad fan ligger inte det? <laughs> det är så du så vet. Ja. <laughs> Fan också! Mm. Eh, jag såg så här en färja mot Danmark och då tänkte jag då måste det ju vara här på sydkusten i alla fall. Ja, och sen så såg jag Bamletundla. Såg du det eller? Eh, nej. nej okej, det stod Bamle och det är ju en stor jävla... Vart har vi den någonstans? Eh, den bo... Där! Där har vi den. Här har vi Bamle. Ja, jävlar. Ah, ja, ah, ja. Shit händer. Båda två gissade rätt i alla fall. I -ish. Ja, ja isch. Men. Vem visade rättast? 17500 mot 15 000. 800? Ja, du, ja. Behöver, du behöver inte avrunda neråt när jag är uppe på 841 du vet. <laughs> <laughs> 15 000! 15000, hallå eller? <laughs> fult. Det är att ja. jag vann. Ja det är viktigt att du vann. Bara... Men jag, jag leder fortfarande i antal vinster! Aj! aj. Ja, det, det, hur länge ska du säga det egentligen? Ja men det är bara att gå och räkna. Du kan ju bara klicka på de saker ja. filerna du har skickat Lägg mig till en, mig. en kommentar, vem leder? Hur står det nu? Ni som har hängt med. Jag leder fortfarande. Vi säger så. 100%. Jag ska räkna till nästa gång, okej? Okej, hej. tittare, glöm inte tumma upp där Prenumerera om inte den gör det. Och vi, och vi ses någon annan dag och då kanske blir något Det vet inte du. du Nej, vi, ha, hej, hej. Oh, hej! <laughs> Får jag säga något eller? Säg något då! Hejdå! Ja, det.